Välkommen till ditt helt egna lo-fi G-varsp. Andra dagar av G-festivalen så smått färna gli och folk har lärt sig om man byggna för att lusta till tonläge och chilla. Och just kväll det var fight. Birsta, Benjamin, Marius 200 och Erbölkar spalte. Och det var mega fight av grunden. Timperman. Men heldigvis så hjälper det för om man strand på morgonen och leipar check för så först så som man hur så vi minst 8 timmar. På saunan är det gå och jag är snart man för fotmassage och getchne hvis man inte det. Jo, kom. Ja, spännande. Ta fighta vi över G-festivalen. Det är att öka är rättla lite. Så man möter känt och folk alla timmar. Och vi får ut att leta efter känt och folk. Benjamin Sandra, han mega känter. Kom ta oss igen. Du som heter Benjamin? Ja. Du nog känter? Jo, mega. Jon Tiril, omringar av kamerafältser. Ja, där. Ett rätt karspet till för de kända fältserna. Inte strax av det, Birgit. Tänk på synen här. Rätt karspet. Shit, Simon kom från Nephews den 34 kom. Hej, Marlies bara vad heter du? Hvad jeg hedder? Simon. Er du kendt? Det er jo ikke... Altså heroppe, mener du? Eller... Har du været her før? Ja, vi har været jo 4 gange, vi er her med Nephew, ikke? Tak. Akkurat finner jeg hatten fra Gori Hamstøtter. Spiller vi Birsta. Barnes. Vi intervjuer Ellen Storstove. Men kan ikke kjent folk ikke. Skipper det for panjering? Ja. Hver? Jag var här framme för det en gång till. Hva er for hester som stendt på etter? Ja, det är mini shetlandsponny. Okej, kanske failar vi det sen tror jag kentisjakt, men jag lovar att vi ser så Karen Park ett land i morgon så har vi ett juicy intervju till tikon av Gayvarsman. Kött för att den nästa konserten har gångt och jag tycker vi att ikväll blir minst lika fett som i just kvällen. Så minst kommer en Gayvarsman och checka vilka video ut. Här kommer mer sättna. Kanske. Men i ötten för i morgon.